Nej, det kan gå. Vad är hans svåra? Är det tredje slaget som... Ja, då är det dina 20 liv då, Victor. Du kan försöka ha några timmar framåt gruppstyrk. Ja. Ska vi inte hålla oss till reglerna? Du har blivit både små mat. Ja, exakt. Det är du som är den anala av oss. Det är så sant. Fuck the rules, man. Ja, exakt. Fuck the system. Alltså jag är fokuserad, alltså det är ni som måste prata. Ja, vad har vi pratat om nu? Bitches. Bitches. Så gick det igår, jag hörde att det var många söta kvinnor på Debaser, hur gick det? What? Så går jag ens med. Men... Seriöst, den här bossen ska... I'm off my game. Hur många banor finns det till sånt? Det finns 6 plus 2 bossar typ. Men det är ganska olika. Han tar skärmar tills man kommer till dem. Jag tror vi klarar den här nu då. Alltså det är du som har lurat mig. Det är inte så här jag brukar köra. Kom jag på. Jag brukar hoppa över 2 av slagen här. För nu slår han bara sådär. Sen brukar han... Ja, just det. Så tar han. Ja, men nu tar han alltså. Skjut igen. Nice, du klarar det! Ja! Ska du inte spara? Ja, okej. Det är inte alltid det funkar, liksom. Det brukar funka. Finns stängt? Nej, men vänta. Mario kommer. Mario? Man är fel färg på sig. Han är dummare. Det är från Punch-Out. Har du inte spelat Punch-Out? Nej. Okulturella. Jag har inte spelat det. Ska du ta över nu? Ja, ah, jag kan ta över. Wow. Du visste att du skulle landa där alltså. Jag kan ta över. Okej, vad ska jag? Höger eller vänster? Höger. Nej, vad gör du? Du måste... Åh, du förstör alltid. Alltså. Jag tyckte det var skift bara. Nej, du trycker ju på någon här. Ja. Jaha, där. Ja, tyckte jag på end alltså. Okej. Ja. Fy fan. Det var äppligt. Men äpplet kommer från ingenstans. Eller är det körsbär? That's crazy that way. Det är verkligen ketchup eller? Men åh! Vad fan? Fuck you! Jävla... Kukspel. Hur har du lyckats få ketchup över hela kylen? Ja, ketchup. Det var överallt, skulle lägga in ölen som var såhär kladdigt, äckligt. Det kan nog komma från det huvudet som jag hade i kylen. Du hade du ketchup på huvudet i kylen? Nej, vad tänker du? Du fattar inte skämt aldrig, Victor. Va? Vad var det där? Japp, det är nu någon lägger upp den här bilden med såhär joke goes over my head liksom. Ja, det det. Nej! Ja, det är sant. Fitta. Hur många gånger har du dött? Ja, vilken? 3 tror jag. 3? 4 kanske. 7. Minst 7. Du kör the safe way. Ja, men jag är inte jävla crazy. Men... Åh! Så bra gjort. Jag tycker ni borde ha varit lite mer uppmuntrande, det är trots allt första gången jag kör hela spelet. Du är duktig. Jag gillar att du använder lillfingret i skift. Snarare det kan inte vara så skönt. Nej, jag tycker inte heller det. Det ser lite... Det känns rätt för mig. Konstigt ut. Okej. Okay. Åh, vad du kom där. Vad i helvete kom den därifrån? Den var ju, du såg ju kallade tidigen. Alltså, det var ju månen där. Borde ha förstått att den skulle falla ner på det. Men fan ska jag dodge nej även då? Ja. Tar det tid att tänka då? Det var inte jättebra. Okej, vänta. Den mosade allt. Den mosade allt.
Hur ska jag undvika allt? Ja, det är inte samma teknik då, men... Okej, vänta. Nej, alltså går det där ens? Det är där, det är, du ska ju vända där, ja, precis. Ja, men fan alltså, det var inte kul. 7 liv, tror jag. Fitta! Men jag vill alltså, tänker ni att vi ska, att vi klipper? Nej, ja. Eller att vi har med allting? Vi borde... Det här spelet är ju rätt klippvänligt om man säger så, med tanke på... Alltså, om det skulle vara tråkigt med någon kan man väl klippa, men annars tycker jag att vi kör. Nej, hela grejen är här med frustrationen och dö om och om igen. Det är en viktig del av spelet. Ja. Men... Vi kan speeda allting så här dubbelt och rösta det. Det går ju att speeda det grann, det inte blir pitchat. Men låt som blir bara hiphopla till den. Grymt. Rappers. Åh, god! Aj, jag gick den rullade åt vänster också, hora! Det här är Victor, såhär, man egentligen tycker om så kvinnor kommer fram. Allt dåligt är bara fitta och hora. Jag sa, jag har faktiskt sagt kuken också, så... Nej, det har du inte. Jo, jag sa kuken en gång. Det finns bevis på det. Ja, exakt, det finns bevis på det. Men vi borde ju typ, dela upp inspelningarna, så det är bara, så det är en stor... Men kan man inte göra det i Movie Maker? Jo, det är klart man kan, men... Men det är väl enklast att göra det så. Ja, det är bara kör. Sen får någon när de orkar sitta och redigera den här skiten. Nästan! It's coming to get you. Ja, men du är på rätt väg. Det där var ju rätt kul ändå, för ja, den bara fortsätter komma efter den. Jag glömde inte räkna liv. Jag är på typ 11, tror jag. Kommer du klara det här? 12. Ja, det tror jag. Jag kommer klara det här. Håll käften. Jag tror faktiskt att vi inte får klara oss. Ja, ah, det är kul! Fuck you! Var det du med? Alltså... Ja... Förlåt. Ja, men rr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 
Nej. Ska vi betta på om han klarar? Men igen! Varför stressar jag ner dit? Jag har ingen anledning till att stressa ner dit. Går utom Victor så här till nästa session. Ladda hem det spel och öva på det skitmycket. Nej, det är pallen. Kommer han bara, åh, jag hittar flowet här. Jag tycker jag börjar hitta flow lite i alla fall här. Ja, fortfarande använder du lillfingret. Men jag tycker det är skönt att använda lillfingret. Helt oförståeligt. Spring! Du är alldeles för långt fram. Jag ska igen hela vägen dit. Ah! Röv. Vänta, 16. Jag känner att jag kan klara dem. Jag känner att ni bara räknar varannan gång ändå. Jag tror vi släpper 10 minuters avsnitt. Okej. För det är väl någon slags gräns på YouTube. Men vi släpper ganska ofta. Men åh, nu hoppade inte de här. Men alltså, det är tråkigt. Vad är det som ser dem? Då kommer det komma så 3 avsnitt.